Hallå mina vänner och välkommen till Skribblio med Kemman och Babban. Det är jag som är den Sven. Ja. Ja, hej, hej. Hej. Så heter det. Ja, ja, ni har jättefina namn. Och det här går ut på i vanlig ordning. Man ska nu ska jag välja ett ord här. Och sen ska jag, oh my god, det här kommer bli fantastiskt. Och sen ska de gissa vad det är för någonting. Och det här ordet kommer att bli helt majestätiskt, måste jag säga. Majestätiskt. Okej. Just det. Kanske. Stå lite här. Ja, men det var kronan var bra där. Ja, trädkrona, majestätiskt. Eller vänta nu, hur blir det här? Vänta nu, det här blir lite konstigt. Jag måste tänka ett steg längre. Det här blir skumt. Måste göra det fint. Måste hedra det. Nej. Nu ska det vara något väldigt speciellt. Kan man ju säga så. Ja, Kemman. Jag såg det på prickarna. Det var ett tidträd. Antingen var det en giraff eller som en björk. Ja, och ni gissade ju rätt när du gissade på en björk. Du kan ju tro att det var en giraff. Det var väldigt speciell giraff. Jag gillar det. Ja. Nej, vänta, det blir konstigt. Vänta. Åh, nej. Ja, jag vet ju vad det är. Gör ni det verkligen? Jag är så trött i huvudet. Varför skulle jag vara ute och hålla på och blocka? Nej! Bära grejer! Precis! Jag tänkte... Aha, det var pelikan! Tänkte! Yeah, ni vet inte alls vad det var för en sekundstrunda, väl? Ja, det var ju, det var ju fantastiskt, måste jag säga. Varför kunde jag tumma upp den? Åh nej, nu ska David hålla på med sina skulpturer igen. Ja, exakt. Okej. Jag skrev tunga, tänkte jag. Men just det, sen slutade jag bara, just det. Oj då. Ska se vad det är. Nej, det blir konstigt. Det är fyra bokstäver, för det är så svårt för. Ja, typ. Hals. Nej, vink. Oj. Nej, vad det rapa heller, vad tusan. Men... det är så svårt. Nej. Men det slutar på M, men alltså. Han slutar på M och kommer från munnen liksom. Ja, men det var ju klart det var det. Men Danne! Men det är ju klart det var det. Danneboy, han kan ha skoj. Jag lyckades. Äter toy. Toy? What? Men vad är det? Du måste ju göra mer ledtrådar. Men du måste göra mer ledtrådar. Ja, det är skoj. Men det är inte... det är sekret. Det är inte snor, men det är slem. Det är sekret, säger de. Prinsessan grodan. Men jag tycker det var fint. Åh nej, den här kommer bli jättesvår. Det var fint. Det var fint, var fint, var det, ja. Okej, skulle vilja ha den hemma? Danne, skulle du vilja ha den på väggen hemma? Ja, jättegärna. Då vet vi det då, Danne. Då är det bara vi växlar adressen så får du en. Ja, visst. Jättefint. Jättefint, hörni. Det här uppskattas. Jättefint hus. Ja. Ja, eller hur? Det här blir bra. Allihopa. Du. Välkommen till min stuga. Knacka på, knack. Du. Pappara. Vad kan det vara? En fin liten antenn. Pappara. Jag visste vad det var. Men lägg av, är det? Oj. Du ska lagt till ett till en i första gången du skrev något som du skrev nyss för det är rätt. Oj, ja just det. Okej. Det är ett svårt ord, det är ett svårt ord. Jag tänkte att jag sjöng rätt svar åt det. Ja. Som jag. Ja. Vilket spel är det ifrån? Ni kan skriva kommentarer, ni som vet. Jag gör det, för jag vet faktiskt inte. Det kan vara Sonic, men jag säger inget mer. Det är bra. Jag har inte tänkt för mycket idag, Danne.
Så fint vi har det allihopa. Fika. Fika. Man kan faktiskt äta fika. Men då, då gör jag fika här då. Men åh nej, vad är det? Okej, vänta. Är jag fika nu? Nej, men vi ska ha fyra bokstäver. Ja, men det, jag har inte ens börjat göra det jag ska göra. Mitt! Mitt! Så, nu gjorde jag en ballerina här, hörrni. Det är en ballerina där. Aha! Kan det vara fika? Nej, jag har redan skrivit det, okej. Okay. Oh my god, got him! Var det verkligen oh my god? Gjorde du det? Mm, jag gjorde det. Det gjorde jag rätt. Ha! Så kunde jag bara vilseledde er med min ballerina. Ställ på bordet pepparsalt, för det används ju till allt. Jag gillar också att ni när ni ritar grejer så ritar ni aldrig som det ska vara. Ni ritar alltid runt omkring. Nej, ja, det är roligt. Oh, det är roligt att rita, men man får ju inte den när alla gissar. Nej. Hej. Var tusan. Okej. Nej, men inte hålla, okej. Men Born. Är det Born? Nej, men X i X? Jag har ett X. Oh. Nej, det var inte byxor. Nej, jag med. Mm. Var han i pistol? Va? Är det Bonnie och Clyde typ? När man är vuxen, okay. Då kan man, om man bor i USA, kan man köpa en sån här. Ah. Nej, det går inte. Nej. Vänta, what? Med X-E? Men alltså, vad är det här? Pixel! Vänta, det är det här! Nej, det är det här jäkla grejen! Den här är alltså... Vuxen! Kan man köpa vuxen? Oh my god! Nu när jag ser det så var det ju uppenbart. Var det det? Jag tyckte att man vuxen. Innan jag började rita pistolen bara på skoj så tänkte jag att bara vuxna får ha pistolen. Okej, nu ska jag... Istället för att göra det uppenbara så kommer jag göra det svåra. Okej. Okay. Okej. Okay. Det är så. Nej, ta av den. Nej, det är det. Nej, det är nog ingen känsla utan det är ett föremål. Gammal glad. Just det. Glad. Ah. Glad. Just det. Åh, nu ska vi se. Tanktop kanske. Ja, kanske det. Jaha, så vi så här. Ja, just det. Så gör vi så här och så bara. Det är mycket att gissa på. Ja, det är svårt. Det här är en svår. Klara av det här sen är liksom. Då är ni med. Men han är, det här är en kille som är liksom, han är med. Det här är. Ja, när en kompis ber en annan kompis var liksom, ja, du är med, så han bara. Klart jag är med. Gör den där riding big waves. Yeah. Jag blir lite avundsjuk för coolan. Yeah man. Yeah. Oj, vad är det? Yeah kompis. Oh yeah. Race the roof. Just det. Och det här, jag ser det här. Han är en sorts person. Det är en sorts person. Det är mitt. Yeah! Han är bro! Vi tog det på typ 2 sekunder och jag inte gillade det alltså. Ja, båda var bra. Men det är bara en sorts personlighet. De bara, oh, en bro! Det var nog en bro de hade letat efter egentligen. Nej, bro, ja, det bro. Var det. Jag tycker det var roligare. Det var mycket, mycket bättre. Ja, eller hur? Det var tight. Tight! Åh, oh, det här är ju jättelätt. Det här är ju... Hur är det? Oj, vänta. Bibliotekarie. Jag vet inte. Jag står typ nästan var fel också. Syns det här? Vad gör det? Jaha. Oj då. Vad spännande att du tycker det ser ut som dig. Okej. Oj, vilken mage. Oj. Vem har sagt att det var det? Okej. All right. Oj, det är ändå... Okej, jag behöver bli lite pressad. Kan det vara långa sockar? Okej, vi gör så här då. Så, det blir ju svårt. Nu glömmer vi det där. Ja, och så tar vi det här. Composed står det, så det ska stå varje morgon. Okej. Nej, men vänta, vad i hela friden? En kärke. Nej, okej. En kärke. Åh, det är ett... Gåban.
Så. Promenad. Alltså jag ser att jag springer på en... Ja, men det är gåband. Löpband! Titta! Det är springband, alltså, jag är så bäst. Nej, nu vet jag inte riktigt. Nu snackar ni söderländska, tycker jag. Det är ett gåband, det vet alla. Nej, det är bara faktiskt. Men det är ändå... Okej, det här är ett troll. Finns det... Tre bokstäver. Jag tror det är med. Tro. Nej, för det, jag målade David där i andra bilden, för David har pratat om att han ska göra en gåband och sånt. Ja, det ser jag. Ja, jag tyckte det var roligt. Det är skönt. Tänk inte på hur han har det. Vi får se vad det kan vara. Okej. Kan han vara lite... Kan han vara lite sned? Ja, exakt. Åh, han är... fast inte hungrig så. Nej, det är inte mat, okej. Åh! Wait, what? Du vet vad jag tänkte på, Kimma. Ja, tydligen. What? Jag vet inte. Det är ganska konstigt alltså att jag gick hem där, men ja. Alltså internskön tycker jag inte. Nej, det är helt okej. Nej, alltså. Det är inte det faktiskt. Det var på något sätt att se vad han tänkte. Ja, men det kallas för internskön. Ja, det här måste vara så. Nej! Det här blir jättebra. Alltså... Jag kan säga så att David brukar göra så här när han vill vara det här ordet. What? Jag brukar David. Söt. Man trycker kinderna så. Ja. Oh my god. Sluta. Ser du inte på hans söta ögon? Oh my god. Blev jag sist på grund av den sista omgången? Nej, det där tycker jag inte var helt okej. Ja. Jag kanske förlorar den här gången, men vem vet, nästa gång vi kör kanske jag vinner. Och om ni vill se mer av Skribbly, glöm inte bort att skriva det ner i kommentarerna. Och lämna lite like, varför inte? Det är en grej, lämna tummen upp. Och sen så gå och kolla på David och Kim också, de gör också många roliga grejer. Och där är jag med ibland, det kan vara kul också, gå och kolla. Gå och kika. Ja, det är kul. Tack för att ni tittade nästa gång, det är jag som Danne. Hej då! Hej då! Hej då!